Ja, tjena. Jag tänkte visa idag hur man kan fiska torsk på grunt vatten. Det är en ganska rolig metod. Mycket roligare än att stå och pilka tycker jag. Och nu så här i mars, april, en bit in i maj kanske, innan horngäddorna kommer i alla fall, så är det riktigt kul, för då kommer krabbor och andra smådjur igång inne på det grunda vattnet. Så beroende lite grann på hur det blåser och så vidare, så kan man få torsken ända inne på 2-3 meter. Nu är det fortfarande kallt i vattnet. Vi har ju vinter detta året. Ända nu i slutet på mars. Så att det är bara 3-4 grader i ytvattnet fortfarande. Så att det är fortfarande så att jag vet inte hur grunt torskan har gått in, men det lär vi märka. Jag kör med såna här viglerdrag, ibland 40 grams, ibland 60 grams. Idag har jag satt på ett 60 grams bara för att fiska av lite snabbare. Fisket är ganska okomplicerat tycker jag. Driver båten nu, denna båten driver i längdriktningen så att säga, med fören först. Och man kastar alltid mot det håll där det driver. Så skickar iväg. Spänner upp linan och håller linan spänd så här medan det sjunker. Och där slår i botten och slackar linan. Tar några snabba bevtag så man får upp draget på botten. Vissa människor gillar att stå och rycka när de fiskar torsk, alltså så här. Så dra så där. Men jag tycker man tappar kontrollen på draget då. Jag har mycket bättre koll om jag hela tiden håller spötoppen stilla. Och så sätter jag fart på draget med hjälp av att veva. Nu är det populärt nu för tiden att fronta fisken, då alla töntar står ju och håller upp fiskarna så här nära kameran. Åh, titta vad stor gädda jag har fått. Vägde den 3 kilo. Men vi låter den gå tillbaka. Där kom han. Ungefär på samma ställe som den förra. Jag missade nappen nyss. Kanske en fläck där de står. Det gäller någon större förmåga detta. Ännu mindre känns det så. Lovliga tror jag. Kom in till. Känns inte heller så stor. Tyvärr. Liten.
provar ett nytt ställe nu. Första kastet, han är inte mer än veva. Testa ett av mina favoritställe som vi kallar Vestas. Kilo kanske. Som ni ser så bytte jag till jig här. Det är så dålig fart på vattnet här, ingen ström och så kanske jiggen var ett bättre alternativ. Detta är en sån jig som har, vi kan titta på den först och släppa i den. Ytterligare en cirka kilot. Med lite i minsta laget för att jag tycker det ska vara lönt att ta hem då. Den här jiggen är ju en sån klassisk dartsjig, kexchoklad färgad. Och den brukar duga. Nackdelen med jig är att man inte kastar så långt. Kasten blir betydligt kortare. Men om det är enda sättet att få napp så får det ju vara så. Napp, ser du det? Där, ja. Satt där. Med där och drar i det. Där kommer han. Att det fortfarande är kallt i vattnet. Det är ingen riktig fart på dem. Trots att detta är en lite bättre fisk så kämpar de inte så där jättemycket just för tillfället. Fina är de i alla fall. Jättefina i färgen så. Snygga tänder också. Så, nu är det dags att ta ihop grejerna här. Och ja, det är bara det tråkiga kvar då. Samla ihop allting och sen köra hem. Rensa på torska också förresten som jag tog med mig hem. Sprätta upp den först och titta här lite grann vad den har i magen. Kolla här. Krabbor. Så krabborna är på gång in på det lite grunda vattnet. De står fortfarande på 6-7 meters djup, fisken. Så krabborna är väl på det djupet, men efterhand nu som det blir varmare så kommer de att krypa in mer. Och då kommer torsken att följa efter. Då kan man få dem ända inne på 2,5-3 meter.